Hallå, hallå. Visste du att Sverige har närmare 37 miljarder att utnyttja i det så kallade landsbygdsprogrammet? Det här programmet löper från år 2014 till år 2020. Och det innebär ju att det bara är 1,5 år kvar av programmet. I nästa avsnitt av podden Landet så ska vi pejla läget. Har de här pengarna gjort någon nytta och inom vilka områden? Och så kollar vi också lite framåt. Hur ska det bli i nästa programperiod med start 2021? Det här får ni inte missa.